Tack. Det finns ju bara en kvar att spela, det vet ni. Den tar sin början i korridorerna på Sankt Eskils gymnasium i Eskilstuna. Yeah.
Ni var helt underbara kväll. Vi kan väl ses imorgon då. Ha det bra. Godnatt. Drick inte för mycket. Och åk taxi hem om ni är fulla. Tack för det.